Nu har vi en visning här as we speak. Och jag sitter och redigerar. För övrigt, om ni inte har testat det, banan på tacos eller ananas på tacos. Jäklar. Ja, jag tänkte prata lite om en grej här nu som många av er har sett på min Instagram story, så tjena, mitt namn är Ben Mitkus och varje dag i 180 dagar ser ni mig här på YouTube 18.00. Schmäckeri bang, en schmäckeri bang. Jag har i alla fall precis lämnat av pojkarna hos Carolins föräldrar. Och det är snart visning i vår lägenhet. Det ska komma massa folk, tydligen jätteefterfrågat, så det ska komma väldigt många. Vilket är lite annorlunda för att de lyckades ju, den här lägenheten stod. Och de försökte hitta någon som skulle hyra den här lägenheten innan, alltså jättelänge. Och sen kom vi där och de bara, ta den. Vi fick liksom minska vår uppsägningstid på lägenheten vi hade innan. För att vi skulle flytta in hit, för det är högre hyra. Det är samma hyresvärde, eller man säger så. Men nu är det tydligen jätteefterfrågat. Så jag vet inte om det är för att det är vi, eller om det är faktiskt så att folk vill bo här. Men ja, Caroline har städat som fan hela morgonen och allting, och jag har varit helt död faktiskt från igår. Jag har inte vilat tillräckligt enligt min klocka. Det står att jag är sämst typ. Jag har fått 41 poäng i score. Jag behöver typ så här 5 timmars sömn till. Men det kanske jag kan ta igen i natt i alla fall. Men eftersom jag ändå sitter här i bilen så är det dags för PR för låten. Jag har en idé faktiskt. Nu har jag ju kört på det här dramaspåret och det har faktiskt gått hem. Förra videon, den här med Krippa Linnea som jag gjorde, den fick, jag vet inte, mer än 200 000 visningar i alla fall. Stop the cap! Så det är ändå så här, första är typ så här 600-700 000, andra 200 000. Så det är väldigt bra. Nu ska jag prova ett annat spår och jag ska snacka om Teslan. För jag misstänker att folk vill veta vad man tycker om Teslan och sånt. Och bara så, ah, men jag har haft den här bilen nu i snart en månad. Och den har 530 hästar och det enda som suger med den här bilen är att det inte låter när man gasar. Men någonting som låter, det är min låt som släpps 17 maj. Och så kommer... Där för mig då! Jag tänkte jag ska dra en sån grej i alla fall. Den här bilen, Tesla Model Y Performance 2024... Fuck, vad jag chokar. Den här bilen, Tesla Model Y Performance 2024, har jag snart haft i en månad. Och jag vet att det är väldigt många där ute som undrar... Finns det någonting som inte är bra med Tesla? För att alla Tesla-ägare är alltid så här, åh, det är bästa bilen. Och det finns faktiskt en grej. Den här bilen har ungefär 530 hästkrafter. Eller så här 534, jag vet inte om det spelar någon roll. Alltså tar man en annan bil som har lika mycket hästkrafter. Jag vet inte, Lambo. Jag vet inte hur många hästkrafter de har. Men när du gasar med en sån bil... Det verkar så här... Men när man gasar med Teslan, ja, då finns det liksom inte... Finns ingen bas. Men som tur så släpper jag min låt 17 maj som har värsta basen. Så. Ja. Och där har vi en TikTok. Får vi se om den får mycket spridning. Jag tänker alltid att får jag mer visningar än vad jag har i följare på TikTok, då har det gått bra. Och det har de gjort nu hittills. Men nu går vi upp så ska ni få en liten visning innan de som kommer på visning. Ni får en visning innan de som kommer på visning får en visning. Så här ser det ut hemma nu. Nu får ni en liten kort visning, alla CJ. Kolla. Oj oj oj. Så här rent. Smäcker det bang bang. Sen går vi in här. Oj oj oj, lilla familjen. Stackas ner igen. Alltså stackas ner här igen. Direkt. Ja. Vi har, våra dammsugare är också iväg nu ju. Ja. Charlie och Elton. Ja. De får ju annars alltid ta hand om det på golvet. Men det är bara att köra den traditionella vägen. Så. Eller hur? Är det gott? Så. Ja. Här har vi vardagsrummet. Vad fett det ser ut. Tänkte jag, man ska på visning här. Då blir det ändå ganska nice. Sen har vi rummet här då. Det här visade ju CJ lite igår. Men ja, det här. Det ser riktigt nice ut. Badrummet också väldigt klint. Vi har ju faktiskt haft en riktigt fet klädhög här hur länge som helst. Men den här har CJ tagit hand om nu i 2 dagars tid. Så att nu
är så mycket grejer tvättade som vi har bara skjutit på hela tiden. Sen, the master bedroom. This is where the magic happened and happens. Så det är den visningen de får. Sen har vi ju såklart förrådet här. Som kanske inte är så attraktivt att kolla på, men de får väl kolla att ja, det finns ett rum där. Men det är inte så jättefint där. Det får vara lite som det är. Jag skrev till Malin att vi har inte hunnit städat extra rummen. Och hon sa att det inte gjorde någonting. Men vet du ska vara extra mer flex nu. Jag ska bara checka så här, men det är jättestökigt hemma hos oss. Och sen när jag kommer in så bara, fan tycker ni det här är stökigt? Ja, så vi brukar ha mycket mer städat. Det känns som att typ alla gör så. Alltså, eller hur? Ja. Alltså det är så här fläckfritt hemma och sen bara, ursäkta att det är lite stökigt. Men grejen är den att jag tycker att det är lite stökigt fortfarande. Jag gör ju det för att luckorna är inte skurade. Jag har inte fixat folier. Du tänker på typ så här flyttstädning. Det är typ det som är städat för dig. Nej, men jag tänker typ så här vår- och höststädning. Ja. Och fönstren är inte putsade. Så att det för mig är det ändå inte riktigt 100% städat. Nej. Men det är ändå rent. Alltså det är städat. Vad är det på procent? 1-100? Jag skulle sätta 89. Ja, men då är det bra. Jag 89. Tycker över 80 det är städat. Ja. Men 89%. Man skulle kunna putsa lite luckor och grejer. Ja. Han får lite mosad, vad heter det? Jordgubbe till efterrätt här. Gott! Ja, det var gott. Och han fick bakade potatisen som vi gjorde igår. Jättebra. Och sen har vi stekt killen. På lite såna här, som jag glömt. Ja, precis. Och gurka. Duktig kille, vad så du äter gott. Så du får massa mat, massa gottigt. Nu har vi en visning här, as we speak. Och jag sitter och redigerar. Jag sitter och fixar den här TikToken. Men det är fullt hus. Vad fan håller jag på med? Ja, klockan är 4:07. Ja. Är det klart? Ja. Va? Det är jättesnabbt. Alltså vi skulle ha visning 16:00. Ja. Alltså det bara kom typ 20 personer in och bara gick in i alla rum och kollade. Jag bara, jag låser in mig. För du skulle egentligen inte Ica. Ja. Men du hann inte, för jag satt och klädde på honom och så knackade på dörren från ingenstans. De var ju lite tidiga också. Ja. De var ju typ här nästan tio. Ja. Så att vi hann inte riktigt ut. jag trodde ju att det skulle komma, för det skulle vara 4 sällskap. Och vissa sällskap var ju 3 också. Jassa. Jag trodde ju att det skulle vara att de kom en och en. De sa att det skulle vara en kollega där nere som bockade av alla. Ja. Liksom. Men sen kommer alla samtidigt och det bara väljer in folk. Och vi bara står här och bara, ja, hej. Men en av dem som faktiskt kollade på lägenheten var ju från vår mammagrupp. Ja. Eller vad heter det? Heter det mammagrupp? Föräldragruppen. Ja, föräldragruppen. Så när man ska skaffa sitt första barn, då går man till så här föräldragrupp hos BB eller vad det heter. På vårdcentralen. På vårdcentralen. Ja, då var det en som var därifrån. Ja, det var jättekul att träffa dem. Men shit, det här gick ju snabbt. Jag trodde det skulle ta typ en timme eller något. Ja, jag sa ju till dig. Vi får nog räkna med en timme. För att alltså, men jag är ju också sån här person när jag tittar. Då vill jag verkligen ransaka. Alltså det tar ju, när vi har haft visningar, det tar ju tid för mig. Ja. Men vad tror du? Kommer någon vilja hyra den här efter? Jag vet inte. Var de positivt? Nej. Inte? Jag tyckte inte någon lät jättepositiv. För alla reagerar på att det var väldigt varmt. Ja. Och att liksom bilvägen går. Så jag vet. Nu var det du som reagerade. Ja, men jag såg ju inte hans huvud. Jag hörde bara en smäll i huvudet. Jag tror det var handen faktiskt. Okay. Alla lät lite så här. Att de tyckte det kändes lite varmt här kanske. Så vi får se om de... Hur man baitar honom till en ny location. En bättre location. Ja. Vi får se. Ja. Men tydligen så ska hon ha svar imorgon från alla. Ja, men det är faktiskt, alltså det är varmt i den här lägenheten. Det är därför vi har en AC. Ja. Men till och med den räcker ju inte egentligen till sovrummet. Nej. Och det är där vi sover. Så man skulle egentligen kunna haft sovrummet där kontoret är nu. Ja, men vi hade redan satt upp väggar och allting, så det kändes lite hade så här. Hade man gjort om och gjort rätt så hade vi tagit sovrummet här. Ja. Även om det är lite mindre, men det hade inte gjort någonting. Nej. Utan vi hade kört sovrum där inne. Ja. För att då kan man i alla fall öppna när man sover. Jag tänker jag skulle behöva ta mig iväg till Ica. Ja. För vi behöver ju käka lite mat sen också. Ja. Jag vet inte vad du vill äta. Du, det är en fråga jag vill ställa till dig. För att du är gravid. Vad vill du äta? Men det var lite som jag sa igår. Att jag behöver få lite alternativ så att jag känner så här, nej usch.
Eller, okay. Ah, vad gott. Förstår du? Fisk. Nej men, alltså. Oh. Alltid fisk. Inte fisk? Nej. Nej, alltså. Jag vet, jag behöver egentligen äta fisk, men... Fiskpinnar? Nej. Det kan ni ju äta. Inte fiskpinnar. Det var så jag tror man ska göra egengjorda fiskpinnar till dem. Jaha. Nej, jag fick alltid, man köpte bara så här. Mamma ja, men det är när man är lite äldre. Ja, ja, okay. När man är barn så ja. Är det nog lite annorlunda. För de är ju perfekta så här. Ja, det är de. Det är de verkligen. Jag skulle kunna äta grillad kyckling med potatissallad. Ja, oh, just det. Det var det du ville ha. Det är jag väldigt sugen på. Det kan alltså, vi köra. Här, ja, för det är ju väldigt grillad gott. Kyckling med potatissallad och en sallad. Och kanske lite bea. Mm. Men jag väntar nu med att dra tills du är klar. Okej. Okay. Så kanske vi kan gå tillsammans. Ja. Är det okej? Okay? Ja, det kan vi göra. Vad roligt. Ja. Men då går jag och fortsätter. Ja. Tarantantantan. Vi ska handla. Ja. Vi tänkte egentligen dra storhandla nu på ICA, men just nu är det peak hour. Det är så jävla mycket bilar. Alltså man ser, det värsta trafiken, vi ser liksom vägen. Så jag bara, nej det kommer bli så onödigt. Så vi handlar nog bara för ikväll. Och sen så får vi storhandla kanske imorgon. Ja, eller jag tänker att vi åker på dagen imorgon ja. Och handlar. Och då kan man tvätta bilen. Ja, kan vi göra. Lilla Neo, akta dig. Bästa låten. Ja. Han gillar ju den verkligen. Ja, du också. Ja. Jassa. Ja, glad fisen. Ja. Såg att det var några som kommenterade att man kunde sänka de här grejerna vid sidan. Mm. Så vi gjorde ju det. Ja. Vet inte om det påverkar säkerheten. But we did it. Ja, nu är det gjort i alla fall. Ja. Om det är bättre så är det väl bättre. Ja. Även fast vi inte vet varför, men... Ja, fan, de verkar ju ha slutat med kycklingen. Jaha. Alltså, de har ju den, men vi... den är, eller så är den så bra så att den alltid är slut. Så får vi tänka om då. Vad ska vi käka till middag då? Ja. Vet du? Det var lite jobbigt. Låt mig göra kyckling. Jag har inte gjort kyckling på det här sättet på 8-9 år. Men när jag gjorde det, då var det... Vad är det för... Vad tänker du dig för kyckling då? I ugnen. Aha. Och jag kommer lägga det i folie. Vad är det? Jag ska fundera lite på vad jag vill äta. Okay. För det är det här som är så jobbigt. Vet, när man har ställt in sig. Jag är jättesugen på potatissallad. Och så ja. Vill jag ha grillad kyckling. Det är bara så här. Du vet, det är som att få en smoothie. Fast jag vill ha mango passion. Och sen ja. Så får jag en jordgubb. En helt annan. Ja, ah, lite så. Så att, och i normala fall så är det inte så. Ja, vi skiter i det. Jag funderar på att göra bananbröd i hjärtat. Bananbröd? Ja. Har du gjort det någon gång? Nej. Finns det något som heter svans? Ja, det är ju klockrent faktiskt. När det är såna här, det är mogna bananer som är billigare också. Mm. Med lite jordnötssmör, för det är inte han testat. Han kommer älska det. Åh jävlar, vilka schyssta lökar. Vart ser du? Ja, där ja, jävlar. Du fick mig att tänka du fick mig att tänka en sekund. Jag bara, säger du? Tarantantantant. Det blev tacos. Ja, så nu... det känns fan nice ändå. Kolla. Vi har verkligen maxat med tacos här nu. Och då kan du ha banan på din tacos om du älskar. Ja, om det räcker till banan. Alltså, det ska ju vara till bananbröd. Och sen tänkte jag att Neo skulle få bananpannkakor med krossade pumpkärnor idag. Men då kanske du kan visa hur du gör bananbrödet också. Ja, men jag har ju aldrig gjort det. Nej, men det är ändå lite roligt kanske. Jag vet inte ens om jag har en form för det. Jag hoppas det. En nice grej med barnvagn. Ja. Det är att vi har ju handlat som fan. Men ingen av oss behöver bära någonting. För nej. Att man lägger allting där nere. Ja. Det är faktiskt hur nice som helst. Ja, det är flex ändå. Flex. Ja. Yes, we're flexing here on YouTube. Flexar här med vår barnvagn. Nej, men det är faktiskt skönt att inte behöva bära. Ja, det är det. Mm. Alltså den här... Han suger på sin strumpa. Han har ju börjat käka sina fötter. Ja, ja. Vi som sa att skulle han börja göra det. Han har verkligen börjat rågöra det. Men jag var ganska säker ändå ja. Ju på att han skulle det. Men... Jag visste inte. Nej. Men jag trodde inte han skulle börja suga på strumporna. Nej. Det var inte med kalibern riktigt. Jag känner att min ländrygg från igår är lite fäckt. Mm. Så jag ska sitta nu. Och jag kan skära grönsaker som du brukar göra sittandes. Jag håller på att göra lite gröt till lilla man, för han är väldigt hungrig. Vi har ju lagt in, som någon föreslog här på YouTube, ja, men skriva in på Napper-appen som vi använder.
vilken tid vi vill att Neo ska somna. Och då anpassar den lägger in när han ska näpa. Och då har det blivit att han bara behövt näpa en gång idag. På förmiddagen. Men han har varit trött idag alltså. Och han brukar ju ha två naps. Ja. Så nu, han ska ju lägga sig om 50 minuter enligt appen. Mm. Och då kommer du kanske slockna jättebra. Hoppas det. Mm. Och vi får ju se också, han kanske sover igenom hela natten då. Ja. Om vi drar på med lite gröt nu, kanske. Kanske. Och han får liksom, ja men får i sig massa bra grejer. Ger han inte en till bara. Så att han inte blir för mätt. Nej men att han får i sig lite mättande fibrer och grejer och allt vad det innebär. Och sen en välling på det. Mm. Till nattningen. Det blir bra. Det känns som att det borde kunna bli bra. Mitt kuss! Kan få äran att mata lille man. Ja. Tänk att han fyller ett år snart. I huset. Alltid. Ja. I huset. Det gör han. Men att han bara, att han fyller ett år. Ja. Herregud. Kalla ner. Neo. Förlåt. Han ska ju skratta. Ja, han är ju säkert jättehungrig. Stackaren. Ska du fråga vart det är? Neo. Nej, nu kollar han på det ändå. Uh-huh. Jag ser verkligen mest fram emot köket alltså. Ja, same. Att ha en låda för matlådor, en för kastruller, sen stekpannor. Neo. Neo. Vart är mamma? Vart är mamma? Neo. Här är mamma! Bra! Vart är pappa? Vart är pappa? Ja! Nej. Men du måste ändå... Nej, han kollade på gröten. Jaha! Jag trodde det var att han var för seg. Nej, jag bara, nej. Det är ingen så här speedrun. Han var hungrig. Du måste göra på första. Ja. Annars räknas det inte. Nej. Vi tänkte det här med bananbröd och sånt, det gör vi imorgon. Mm. Så att idag blir det tacos. Ja, han behöver få sig mat nu så att han kan äta välling sen. Oj, oj, oj. Kolla på det här. Ja. Vad fint han fixat. Ja. Jag gick och la Neo och han slocknade på en gång. Det gick jättesnabbt. Alltså nu med tanke på att han bara tagit en nap idag. Ja. Alltså, det här kanske är en grej. Ja, men man kanske ska försöka få näpen lite senare då. För att när jag la, först försökte ju du i 30 minuter, sen skulle du ha möte. Så fick jag ta över på näpen. Ja, första näpen ja. Ja, och då höll jag på i en timme. Så det tog en och en halv timme att söva honom. Aha. Så att om man försöker få den näpen lite senare. Och sen att han sover kanske 2,5 timmar. För det kan ju vara skönt för oss också. Exakt. Att det blir lite längre naps än 2 korta. Exakt. Men jag vet inte när de ska gå över till en näp från 2. Det verkar som att det har blivit så nu. Eller? I appen. Ja, eller det är ju för att han sover väldigt länge på förmiddagen. När ska det fixa så att du har en telefon? Sigrid går runt med 2 telefoner. Jag har en Beckna och en vanlig. Mm. Nej, men jag har inte fixat mobil-bank-ID på den andra. Ska vi käka? Ja, det tycker jag. Mm. Jag hade så kort arm. Så jag kommer in med min. Mm. Vill du ha lite? Ja. Oj. Maxar det här. Nej, men jag är så klumpig. Ja. Fattar inte. Det är du. Men det är skärmigt. För övrigt, om ni inte har testat det. Banan på tacos. Eller ananas på tacos. Jäkla. Jo, alltså det är så gott. För man får lite så här. Mango är också jättegott. Mango, banan eller ananas i tacos är magnifico. Magnifik. Det är jättegott i alla fall. Ja, det är väl säkert gott. Men det är som att lägga liksom, det är exakt samma sak som att lägga banan på pizza. Ja, och det är så, antingen gillar man det eller så tycker man bara att en pizza ska inte vara söt. Nej, men den blir ju inte söt. Det är gott med det söta och salta. Det är jättegott i alla fall, tycker jag. Ja. Och det är värt att ge ett försök och testa. Ja, det är värt. Om man är lite nyfiken på det, vill säga. Men när man är sån här ingrodd tacoare. Nej, men... så här, jag ska äta det så här, då är det... Jag har ju provat.
Ja, men du har ju din liksom, du är ju en sån person. Men jag har ju provat dock och varit open-minded. Jag har provat allt med bananpizza och allt det där. Och jag känner inte att det är fast så här... du rynkar ju på näsan innan du smakar. Du är lite så här, jag kan väl testa då. Men det är inte som att så här, du verkligen tänker, oj, nu ska jag prova det här. Gud, vad spännande. Alltså det är inte äckligt. Men jag tycker inte liksom att det är värt det. Du tycker inte det tillför liksom någonting. Nej, jag fattar. Skål, Elino. Mm. Ja, jag tänkte prata lite om en grej här nu. Som många av er har sett på min Instagram-story så är jag tillbaka på en iPhone nu. Och då har många varit så här, va? Är inte du på Google Pixel? Håller du på att ha iPhone under tiden du har Google Pixel? Ben, du lurar oss på sånt. Och det stämmer inte. Jag köpte faktiskt den här för 3 dagar sedan nu, iPhone 15. Och det är ju att Google Pixel, vi har avslutat vårt samarbete, vi är klara. Och det har varit alltså det bästa samarbetet jag har gjort. Jag är genuint jättenöjd med hur samarbetet var. De har varit jätteprofessionella. Och jag fick även testa på en telefon. Jag har ju haft iPhone i typ 12 år eller någonting. Och jag provade en ny telefon som jag tyckte var väldigt, väldigt bra. På alla sätt. Innovativt. Och vilka jävla funktioner det fanns på luren som jag så här, än idag bara, iPhone har inte de här. Och jag vet inte fan om jag ens kommer få se de här på iPhone. Men det är en grej som, och det är inte ens Google Pixel. Det här har med Android att göra. Om man är inne på typ Instagram eller TikTok eller Snapchat eller någonting. Och man går in och ska ta bild. Låt oss säga, ska visa här. Man är i appen och nu filmar jag här i appen. På en Android-telefon så går den inte in direkt på kameran. Den skärminspelar kameran. Vilket gör att det ser lite laggigare ut. Det gör ju inte det ifall jag är direkt inne på kameran och sparar bilderna eller om jag filmar och sen lägger ut. Men med tanke på att jag förde över allt som jag hade på min iPhone till min Google Pixel så hade inte jag så jättemycket minne kvar på luren. Så det blev alltid att jag satt och försökte radera grejer för att kunna göra så. Som ni kanske sett så har jag inte varit så aktiv på TikTok eller Instagram heller. För att jag vill inte vara i appen och hålla på och filma och sånt. Och när jag väl har gjort det så har ju folk påpekat bara så, vad dålig kvalitet det är. När jag har varit på TikTok till exempel, då har folk sagt, ja, du filmar med en potatis eller något. Och det är så här, kameran är inte dålig, det är bara att Android, de har liksom inte lyckats lösa det här. Och på iPhone så är det så att är jag inne på kameran i TikTok eller Instagram story, då är det direkt i kameran, det är ingen skärminspelning. Så just av den anledningen som kreatör så känner jag så här, det blir... Med tanke på att jag genom alla åren bara kunnat gjort så enkelt. Jag behöver inte spara ner allting på telefonen. Så kände jag att jag går tillbaka till iPhone. Och hade Android fixat det här så hade jag nog inte bytt tillbaka om man tänker så. Så att ja, jag är tillbaka på iPhone. Och jag är svinnöjd med Google Pixel som sagt. Det är bara den här lilla grejen som har varit en liten dealbreaker för mig. Som har hållit tillbaka mig lite just på uppdatering av story och TikToks och allt sånt där. Men jag kan verkligen rekommendera Google Pixel ifall man inte håller på och filma direkt i appar eller livestreamar eller någonting sånt. Om man gillar att ta bilder och lägga upp sen. Och då är Google Pixel jättebra. Det är bara jag som är så här, ska göra allting i appen. Det är den enda grejen som jag tycker är fördelaktig. Ja. Så nu vet ni det. Jag ska ha mitt första samtal nu med eventuellt min maratoncoach. Eller löparcoach. Han heter till och med Maraton Pelle på Instagram. Så han är liksom... Man heter man det så på sociala medier att man kallas liksom som att jag skulle heta YouTuber Ben Mitkus. Det är så här, då är man så fucking YouTuber. Så jag ska ringa honom nu första gången. Jag har inte ringt han någonting. Jag har skrivit lite snabbt med honom på Instagram. Och det här är då en vän. Nej, det här är inte vän. Min mamma, om ni såg när jag var i studion häromdagen. Då var min mamma där med hennes tjejkompis som heter Oksana. Det här är hennes man. Hej, det är Ben här. Ja, men tjena. Tjena, tjena. Hej. Hur står det till idag? Efter din löprunda? Man har ju varit lite seg idag. Jag har sprungit i Stockholm maraton 8 gånger. 8 gånger? Så det var ju kul att vi kan höra att du var på gång. Ja, men jag vill bli riktigt bra på det här. Är det så? Ja, alltså jag vill bli riktigt bra. Jag är lite så. Jag vill inte gå in i någonting och vara halvdan. Jag vill liksom progressa och ständig utveckling. Och jag vill inte bara göra ett maraton. Men jag tänker att det här är kanske det första som jag gör i alla fall. Så, jag har nu snackat med Pelle, Maraton Pelle, i typ 40 minuter.
Caroline håller på att föna håret där borta. Vi ska alldeles strax spela lite Mario Party. Vi har inte spelat det på länge. Men hur som helst, vi snackade i typ 40 minuter. Det är ju lite svårt att coacha genom ett samtal. Han bor i Stockholm, jag bor i Örebro. Så det är ju lite... Ja, det är tufft, men jag ska skicka lite videos imorgon när jag springer på löpband. För det ville han se, för då kan man se formen lite bättre. Men jag skickade lite stats från gårdagens löpning från klockan som registreras. Och det han kunde se, det är att jag förmodligen springer lite för snabbt än vad jag ska göra egentligen. Och att det ska kännas ganska lätt i kroppen och att jag förmodligen spänner mig väldigt mycket. Och jag använder ju den här appen som jag rekommenderar till er, Runner. Och det är ju en AI-robot som styr upp scheman till mig. Och det kan vara så att AI känner ju inte mig eller någonting sånt. Den skapar ett schema som den tycker ska vara lämpad. Men att just det schemat är lite för svårt för mig. Att jag skulle ligga på en 5.45-5.50 tempo igår. Jag kanske ska ligga på en 6.30-6.40. Alltså det är ganska stor skillnad. Jag fattar för er som inte löper eller springer. Ni fattar inte vad jag säger nu. Men helt enkelt, AI kanske inte är riktigt där än. Och... ja, nu nästa söndag när jag ska springa 32 km, vilket är ännu mer, så kanske inte jag ska springa i ett snabbt tempo. Inte för att 5.40 eller 5.50 är så snabbt, men det blir snabbt när man springer väldigt, väldigt länge. Så det ska vara väldigt enkelt. Och det som blir trött till slut är väl liksom hållningen, benen. Men det ska inte vara så att jag behöver pausa för att gå flera gånger. Det betyder då att det är lite för svår nivå för mig. Vilket jag gjorde nu. Och det här är någonting jag gjorde nu igår när det var 25 km. Att jag ibland mot slutet så gick jag. Och sen, ja, jag gick kanske 20-30 meter. Sen började jag springa igen. Och sen när jag hade gått ett varv så gick jag 20-30 meter. Stannade, tog vatten. Så att det blev ju inte att jag sprang hela 25 km. Så det var nice. Det var lite inputs. Och ja, som sagt, jag ska skicka lite videos till honom imorgon. Och han ska komma med lite feedback och sånt. Och så nu kan man väl säga att jag har en löparcoach. Alltid jag som ger mig in i någonting, så ja, men det tycker jag, det är en bra grej. Man ska alltid ta hjälp. För att ta hjälp av någon som är erfaren, oavsett vad man gör, det gör att man kan utvecklas snabbare. För att du pratar med någon som har erfarenhet. Att ge sig in i någonting och bara trial and error och försöka och försöka. Det tar mycket längre tid, för man måste klura ut saker på egen hand. Medan en annan person har kanske gjort misstagen man gör, kan korrigera och rätta till, och då slipper man göra dem själv. Eller så gör man dem men man rättar till dem direkt. Så han börjar bli så stor. Hans kläder börjar bli så stora. Kolla. Sanna var verkligen... och han kommer bara bli större och större och större. Ja. Dags för lite Mario Party. Ja. Oj. När spelade vi det här sist? Det är ett bra tag sedan. Det är några veckor sedan. Ja. Det är fan länge sedan ändå. Det är du som styr. Men klockan är egentligen mycket och vi borde gå och lägga oss, hjärtat. Ja, men vi har bestämt game night. Ja, men jag tänker att det är ju egentligen din tur att gå upp imorgon. Ja, jag vet. Men du sover liksom aldrig ut. Ja, så vill man passa på och leva lite extra så får man kompensera ibland också. Okej. Ja, så kan vi ju tänka. Ja, men så är det. Du köpte Nintendo Switch. Att det var, alltså det är fan det härligaste. Jag hoppas verkligen att du får stanna på förlossningen med mig också. Ja, för då kan och vi ta så med kvar. Här. Ja, för jag är ju lite så, jag vill inte vara ensam efter förlossningen. Men är det så, jag har fått höra typ att omföderskor, att det är andra förutsättningar, att typ mannen inte får vara med till. Ja. Stämmer det? Ja, det kan vara att du får sova kvar ensam på BB. Fy fan vad kräft. Ja, för att de prioriterar ju först föderskor. Men sen vet jag inte hur de gör med någon som är, alltså jag är ju ändå rädd för förlossningen den här gången också. Och hur det ska vara efter och allting. Alltså efter förlossningen, hur jag ska må och... Ni som har erfarenhet av det här, kan inte ni kommentera? Föda hemma. Hur går det till? Kan man göra det? Hur många barnmorskor är med? Är det riskabelt ifall man bor 20-30 minuter ifrån sjukhuset? Och sånt. Men nu kommer vi inte föda hemma. Vi vet inte. Nej. Det kanske finns jättebra Nej, tips. Men vet du vad? Det är jag som bestämmer hur jag vill liksom förlösa det här barnet. Och absolut att, nej, skulle vara Mario, vad jobbigt. Jag brukar alltid vara han. Det bara görs nu. Ja, det stämmer. Jag ångrar mig. Okej, vi byter. Ja,
För att jag kommer bli så confused när vi spelar games. När jag alltid är Mario. Jag vet inte hur jag tänkte. Jag har varit så upptagen. Nej, men jag hade jättegärna gjort en hemmaförlossning egentligen. Överlag. Alltså så att det känns mysigt och fantastiskt och sådär. Mm. Men med tanke på hur det gick sist. Och att jag skrek på kejsarsnitt för att jag fick sån panik. Och fick panikångest i slutet och inte orkade krysta. Och det var sugklocka och det var... Nej, alltså jag... Och jag får sån stress när jag tänker på att föda barn. Tror du inte att man med sig en sugklocka, barnmorskorna? Nej, men jag vill vara på rätt ställe. Okay, ja. Är det någonting som går snett, att jag, alltså vad den kan vara, så vill jag vara på sjukhuset. Men skriv ändå, för jag är nyfiken. Jag vill bara se era historier ifall ni har förlöst hemma. För det känns som en häftig grej att göra ändå. Ja, alltså ett drömscenario så hade jag ju gjort det hemma. 100%. Förstå vad skönt att så här, man är i sitt eget hem i typ vårt hus. Jag hade kunnat ligga framför brasan, jag hade kunnat tagit ett bad. Och, då kommer de med så här fast gas-tuber till dig. Ja, alltså det hade varit jättenice att göra det hemma. Men jag hade nog inte vågat. Jag hade inte vågat. Det hade nog varit lite så här, i alla fall om vi säger att jag hade haft en jättebra förlossning första gången. Mm. Och kände mig självsäker i att föda barn. Ja, då hade jag gjort det. Men nu känner jag mig ju inte självsäker. Ja. Och då tror jag att det hade legat lite underliggande och stressat mig hemma också. Att det är väldigt långt om det skulle bli någonting som blir tokigt. Mm. Det är jag mer nyfiken på. Om det är så att ni är omföderskor men har fått er partner att sova kvar. Alltså att den har fått sovit kvar. För det hade jag väldigt gärna velat. Mm. Att vi får lite tid på att man kommer hem med en ny bebis och ni är med. Och ni är bara, what is this? Vad roligt, vad mysigt. Vad läskigt ju. Okej, nu ska vi spela lite. Vi spelade precis klart och... Oh. I got my ass whooped today. Jag fick pisk idag. Men CJ vann, det är kul. Kul för henne. Ja, hon var glad. Men jag tänkte att jag ska fan stretcha nu. För det här är någonting jag borde gjort redan igår. Idag tidigare kanske. För att jag har fan jävligt, så här, det känns att man har sprungit liksom igår. Jag tänkte passa på att köra... Det är dagens fråga! Skur, skur! Kommentera om du undrar någonting. Och jag tänker att vi kör en liten specialare idag. För att jag såg att det finns några människor, en del, som vill att vi ibland svarar kanske på flera dagens frågor. Så jag tänker att vi kör 3 stycken idag. Den här frågan kommer från Orvoki 135. De flesta föräldrar öppnar sparkonto till sina barn. Har ni gjort det? En vacker dag flyttar barnen till eget boende och då är det viktigt att föräldrarna har sparat ihop en liten slant. Det underlättar och uppskattas. Ja, det är faktiskt en tanke som vi har diskuterat det här, att vi ska göra det. Jag fick inte riktigt en sån grej när jag fyllde 18 eller någonting. Men jag har ju sett andra som får det. Och det är ju väldigt, väldigt uppskattat. Så det här är någonting som vi definitivt kommer göra till Nio och barn nummer 2. Och vi har även varit inne på, nu vet jag inte hur det ser ut, men nu, vi är ju influencers. Så är det något samarbete vi även kommer ha där Nio, det handlar lite om Nio. Låt oss säga att han käkar ju sin gröt till exempel på morgonen. Och om vi ska marknadsföra någon gröt eller om det är något blöjföretag vi ska marknadsföra, då kommer vi också ta en summa från samarbetena till sparkontorna. Nej, men tanken slog i alla fall när det finns de här, jag vet inte om ni har hört, Zack och Cody, de har ju haft någon så här grej på Disney Channel och sånt, och man fick veta hur deras mamma hållde in dem till att skådespela. Och de tjänade väldigt mycket pengar på det, men med tanke på att man är minderårig så får inte de pengar direkt. Det går ju till föräldern, och då var det tydligen i det caset att föräldern tog väldigt mycket pengar. Och jag tänkte, om det är så att det är på grund av Nio eller barn nummer 2 eller om de får någon möjlighet eller någonting. Alltså alla pengar som skulle de bara med någon reklamfilm, eller alltså ni fattar. Det är inga pengar vi skulle ta. Det är pengar som går direkt till dem sen. Så att när de fyller 18 och känner bara så fan... När jag var liten så gjorde jag den här grejen. Jag gjorde den här grejen. Så bara, men fan, jag tjänade faktiskt pengar på det. Utan att man minns det liksom. Så men det finns en tanke på det där faktiskt. Att vi ska göra det. Jag tror det smartaste blir att lägga in det på indexfonder.
Med tanke på att det ändå är liksom 18 år, det blir ränta på ränta, det blir väldigt nice. Nästa fråga kommer ifrån Sabina, 2438. Shoutout till dig. Oof, det här var skönt. Handlar din nya låt om CJ? Kram. Kram, kram. Min nya låt handlar om CJ. Ja, men det gör den. Det gör den. Men om jag ska gå in på mycket detalj vad den handlar om. Men... Jo, men jag kan berätta lite. Den handlar om hur jag säger ju i början, brände upp koftan, enda gången den gav värme. Och det är brände upp offerkoftan. För jag har ju haft på mig en så här offerkofta väldigt, ja men lång period i livet. Att jag känner liksom att jag är alltid the victim i allt som händer. Och bara, fan varför händer allt mig och det ena och det andra. Och det vart ju lite som en mask för mitt riktiga jag. Så när jag brände upp den, gjorde mig av med den, så vart det ju varmare för mig själv. Jag vart liksom närmare mig själv. Det är genom mycket reflektion och allt det där och sånt. Och jag var på en plats i livet som kanske inte var så jätte nice och det ena och det andra. Och jag skulle säga att CJ var vägen ut för mig. Och det är väl det handlar om. Och sen så är det väl att folk saknar den gamla Ben och sånt. Men den gamla Ben finns ju inte. Det är en gammal version av mig. Med den här koftan på, och jag har vuxit, gått framåt i livet, utvecklats mycket på grund av CJ. Så det handlar om henne, men det är liksom, ja, ni får höra när den väl släpps. Jag gillar den som fan. Och sista frågan kommer ifrån Losa 385. Hur går det med Charlies öra? Ser att den hänger ner igen. Ja, den kommer hänga resten av livet nu. Den kommer inte ställa sig upp, så att Den är så. Och jag tycker det är nice. Jag tycker det ser fint ut faktiskt. Men nu är det liksom osymmetriskt. Så nej, man ska inte säga att man hoppas. Men man vet inte. Kanske någon gång i framtiden lossnar den andra också. Det ser fett nice ut faktiskt. Men man ska inte önska sånt. Blir det så blir det så helt enkelt. Dags att köra lite hudvårdsrutin. Och jag har ju ändrat. Som ni såg så gjorde ju CJ ett samarbete med ett apotek. Och ja, hon tog in massa nya produkter som var rätt nice också. Så nu håller jag på att pröva dem. Och de ska ju vara lite mer kanske prisvärda. För de som jag gick på, jag frågade om hjälp på Lyko. Och jag fick liksom de dyraste produkterna som fanns. Så jag tror hela min hudvårdsrutin som var varje månad, för produkterna tar ju slut, gick ju på typ 2000 spänn. Vilket blir väldigt mycket, och det är inte så här, man kanske inte behöver lägga så mycket pengar på hudvård. Det här liksom, det här tror jag går på en röding, kanske 600 spänn max. Så jag ska prova det. Och då är det så här, man är inne i en fas nu. När man byter hudvård så kan man få lite finnar. För att det, man måste typ så här ge produkterna typ 3 månader att arbeta sig in. Nu är inne i den liksom ruschen. Jag har fått lite nya finnar. Det blir bra. Däremot använder jag fortfarande den här. Den här är jävligt, jävligt bra. Det är min syra som tipsar om den. Den här lägger man under ögonen för att man inte ska se så jävla trött ut. Eller ja, det kan man kanske se trött ut ändå. Men jag tyckte att den var väldigt, väldigt bra i alla fall. Men jag ska fixa mig här nu och sen blir det läggdags. Så tack så jättemycket för att du kollade på den här vloggen idag. Vi ses igen imorgon i vanlig ordning 18.00. Så det gick inte för det så jävla bra så länge då.